Ja, lite så att det står i vägen för dig sen. Man kan lita på motorn. Ja, den håller på så. Oj. Nu får jag nog lägga kameran i fickan snart, för det börjar vara kallt. Det är så rått. Den lilla liten snabbt. Jag kallar mig, jag tycker det är det. Det var det alltså medvetet, för det finns en rå, alltså det här ljudet tänker på, det är lite, eller är det bara... Är det så högvarv i det här? Ja, det är så högvarv. Vad gör du många varv? Det är 3900 per gång. Ja, är ju snäll. Ja, man inte rycker i höjden. Så det är 40, 48, 50 000. Ja, men det är väldigt mycket. Ja, ja. Men ändå, vad drar det ner? I alla fall 30 000 är ju rätt. Ja. Nu kommer raketen ner. Hålla mig i vägen sen när du kommer på 100 blås här, eller? Så jävlar. Ja, du stänger av motorn nu alltså? Ja. Men vad gör den då? Verklig hastighet? 150. Vad sa du? 150. Jag har ingen aning faktiskt. Vi ska prova den med GPS, men känslan är att den gör över 200 i alla fall. Vi mätte upp en annan kära som gjorde 197 och den gick inte alls.